46. 46. Så har vi lite dans och tar vi lite vitsar och så vi ska sjunga damer och herrar och lite sånt och så. Ett par sådana låtar och lite, vi ska gå åt fejke, vad var det? Vad tror du de vägen? Jag vet inte om de är ute och tar sig frisk luft. De ska annars frisk luft, ja. Alltså är ju friskt här inne. Det är ju friskt. Ska vi ha en dörr öppen när jag är varmt här inne? Det är det man. Det kan inte vara. Ta. 46. 46. Så har vi lite dans och tar vi lite vitsar och så vi ska sjunga damer och herrar och lite sånt och så. Ett par sådana låtar och lite, vi ska gå åt fejke, vad var det? Vad tror du om vägen? Jag vet inte om de är ute och tar sig frisk luft. De ska annars frisk luft, ja. Alltså är ju friskt här inne. Det är ju friskt. Ska vi ha en dörr öppen när jag är varmt här inne? Det vet man. Det kan inte vara. Kan ni se på en del av havet?